Då öppnar AIK med kedjan Falk, Jonsson, Heinerö, Olsen. Kommer skottläget för Olsen i sidledsförflyttningen från Endre, är skarp och räddar AIK. Bra spelat. I ett samarbete. Mycket bra jobb av Falk där nere. Vinner tillbaka pucken. Skottläge för Fröland. Returen i mål av Sebastian Falk. Succédebutanten här. Han är där och gör mål igen. Sebastian Falk som har varit lite av en succé-rookie. Här är läget för 2-0, men det är räddning av Klang som följer med och domaren visar att klubban var inte på fel sida, handskarna. Bra vändningar av Hansson där, Herman. Och så kommer det ut läget. Pang i stolpen för Anton Holm. Och så kan det komma en kontring istället. 2-1 läge på gång. Det är bröderna Wahlgren. De är på väg framåt. Åh, vilken fin puckmottagning. Han får inte riktigt med sig pucken runt Claes Endre. Ja, bra backcheckning där. Mot Tallberg. Ja, han fick inte riktigt träffa. Oj, titta här på Svensson. Svensson. Svensson fram. Skott i virket igen. Andra gången stolt skott i perioden från AIK. Svensson, Jakob. Skott från Norin, stolpe ut. Tredje stolpträffen för AIK. I en bra värld så vill man gärna ha en right-skytt där som kan skjuta direkt på passningar från Erik Norin här uppe. Här kommer skottläget i mål! Erik Norin! Hans femte mål i powerplay den här säsongen. Prickskytte. Ägde frågan då. Nu har man en ny generation Falk på gång, dock inte släkt med varandra. Här kommer Weigel. Weigel på väg in och placerar hur enkelt som helst. 3-0 i kassen som var tom. Ja, men titta, hur han tar fram pucken där och åker med foten. Han måste vara bra i fotboll också. Som laget går mållöst hem till Skåne. Ja, Endre får den nollan.